Godmorgon allesammans, nu ska vi köra moppe. Ett nytt tändstift. Du ser på mig. Ja. Potatissoppa va? Nice. Har vi vinna Anna? Jag kommer att vinna Emma, du vet. Jag vet att Anna ska vinna. Eller hur? Platta, runda kakor som steks i panna. Vad är skitgott och kallas pannkaka? Fan vad det är för jävla? Det blir svaret på pannkaka. Ja. Stämmer det? Ja. Men det var en konstig fråga. Jag svarade rätt men jag sa inte vad där framför. Jag kör ut. Okej. Jag är tillbaka till stora kameran. Min favoritkamera, mycket bättre kvalitet. Så. Are you ready? On the mark. Get set. Go. 2, 5, 4. Hey, Vaughn. Vad fan vill du då? Tja, Val. Jag ska bara säga, alla ni som mår dåligt ute, det är inte lätt men det är svårt. Men det är inte svårt men det är lätt. Visdom, det är ord av visdom. Jag älskar min mamma och alla ska älska jag ska mamma. Med. Nu så ska vi ha en matte eller NO. Ska jag räkna dig? Jag knew it! Fast det! Du filmar inte! Hur zoomar man ut? Logga! Okej, Oskar du måste ta med detta för alltså... Okej, följ Sofia.adler. Sofia.adler, det står här. Hej då, mannen!